stannat till lite kort. Dels för att jag är trött och sådär, men så hittade jag och Lisette massa fina stenar. Vi är nära en plats där de gör, skär ut och polerar marmor. Har du berättat för en grym stenletare eller stenhittare? Jag sa att vi båda hittade stenar. Okej. Ser ut som Västerbotten. Västerbotten. Vad finns det då att hämta här? Ja. Det är ganska ruggigt. Det är under 10 grader. Så vi far vidare. Stoppade av polisen för typ 1000 gången. Och de tvingar oss att lägga cyklarna i vårt hem. Vi är som just hade bäddat. Ja, det var en god ansam. Det är så hemskt. Där ska vi sova i natt. Bland allt skräp. Tonight you have no hotel. You sleep in the car. Ja, de frågade mig det alltså. Fuck you, Italy! Tonight we go to France. Ja, men du kan ta fram några socker innan vi går lägga oss. Just det. Det blir bra. Men måste, du kan bli när du kom fram. Det spelar ingen roll. Ja. Ja. Morgon. Nej. Jo. Ja, men det kom folk där. Det styr upp lite. Men vad vill du? God morgon! Där är onsdag och vi ska korta gränsen till Frankrike. Hej då Italien. Tack för de här mer än 25 dagarna vi har varit här. Det har varit amazing. Det är skit att vi har varit här så länge. Vad var det bästa med Italien? Det var ju Stromboli. Ja. Hur episkt var det? Men det var väl episkt. Det var fucking epic! Okej. Räcker det här? Åh, ni kan inte se det. Men vi gled just in på Mack i Frankrike. Och där borta har den franska polisen stannat en turistbuss från Spanien. Och så står det en man eller tre män med automatvapen. Och går igenom och så kommer det från bussen. Nu är det fyrfiligt i Frankrike. Och vi valde att inte tanka där vi var nyss, eftersom de stod där med typ en minibuss liksom, med automatvapen och gick igenom den där turistbussen. Ja. Så jag menar, vi hade ju varit givet nästa mål om vi hade tankat där. Ja, absolut. Så nu kör vi runt på alldeles för lite bensin. Och samtidigt så måste man pressa sig upp i 90 här. Och folk kör om en på höger sida. Nu var det en truck som körde om en liksom i 100 typ. På höger sida. Samtidigt som någon kör om en på vänster sida. Ja, vi är ju inte ens ätit frukost idag. Nej, just det. Nyss så när vi skulle köra igenom en tull så råkade jag köra in i trucker lane. Och kunde inte använda kort eller pengar. Så vi såg henne backa ur. Den är på varningsblinkers och backar ur. Ja, det gjorde det bra. Riktigt bra. Fruktansvärt. Ja. Ja. Med Guds nåd ska vi väl hitta en Mack snart. Ja. Men vi har solen med oss. Vi har solen med oss och motorvärmetempen är okej. Hittills det bästa med Spanien. Vad sa du, det lägsta priset sedan 70-talet? Nej, jag vet inte hur länge, men jag vet, pappa sa för herrans massa år sedan, så här, kanske till och med innan jag var född, att när bensinen kostar mer än 10 kronor skulle jag sluta köra bil. Och den är ju, ja, det var ju väldigt länge sedan.
Ja, ja, en jobbig kväll. Ja. Vi tog oss till Spanien. Nej. Fan. Det här goset föll på mig, men jag var inte redo. Nu är det i Barcelona. Stormar ganska mycket ute. Ja, man ser ingenting. Ser imorgon. Allt det där.